Som ni ser i bakgrunden, tältet börjar ta sig. Jag ska på med det här då, bara. På med det, in med lite grejer i tältet. Börja fixa lite praktisk småfix bara och så får vi se. Nej, men det känns spännande. Var du ute så här, nu är det sol och tältning. Det blir spännande. Det är sånt härligt. 16-17 grader ute, inte så värst kallt. Ja, vi syns nu. God morgon. Åh, jävla piggarsla. Real to mat, blåbärsmysli och vaniljmysli. Blir jag dräpa någon frukost här i tältet? Jag ser här igenom. Verkar som att solen lyser. Eller hör vindar. Tallskogen här ute blåser den. Nej, jag tror det blir en bra dag. Jag ska dräpa lite real tur matsfrukost innan jag beger mig ut. Jag ska packa upp tältet också innan jag far. Men nu ska jag äta. Som ni ser så är jag framme. Drömmande vatten. Jag har med mig både fluga, med mig spinnare. Jag har med mig, allt behöver jigg. Jag tänker man behöva. En liten grever först där ner. Så magiskt alltså. Första kastet då. Oj. Jag skulle bara säga så att jag fick blöt grejerna. Nu har jag klivit upp ett snäpp. Jag har stått här ett tag. Har inte fått nå, så nu sliter jag på ett flugkast här. Flugkast med 3 flugor. Jag tror jag kommer hugga direkt. Jag kommer hugga direkt. Jag har en stor här. Jag har en stor jävla här. Nej, nej, nej. Nej, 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 fuck, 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 nej, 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 du skojar, du skojar, du skojar. Han var en fin harr, det kan jag jävla säkert chatta vad som helst på. Kan ha varit en kilo sådär, han var riktigt grov. Det är ju massa harr här. Inte nu. Jag tänkte som ska visa upp att det finns hargen. Då är det ingen där. Ja, men sådär. En liten update. Medan jag går här. Jag har ju arbetat kanske 3-4 ställen. Sen, alltså stället jag kom ner på allt. Så jag har gått nerströms. Det är lite grundare än vad jag trodde. När man såg karta så tänkte jag inte på när kortet var taget. Alltså satellitkortet där. Så jag förmodligen tagit när lite högre vatten. Så det är väldigt grunt här. Så tänkte jag nu ska jag gå förbi de här strömmarna och komma ner. Där det förhoppningsvis blir lite djupare nu. Jag vandrar i en fin skog. Som pärleporten fast på. Fast allt är mörkare va? Ingen ljus just, det är mörk granskog. Det kan också vara en port, vet man. Vet inte jag någon. Framme, framme, framme. Nu ska ni få se, ni ser hur det ser ut. Kolla. Som ni ser här, här kommer ni garanterat. Här kommer jag garanterat få en fisk. Jag behöver inte vara orolig. Nej, jag börjar beta av här, får vi se vad som händer. Och där, är ni beredda att se när jag tar fisk nu? För nu händer det. Pike on. Pike on. Pike on. Oh. Ythugg. Oh. Här har ni jäddan. Tog på peton. Den är i vassstråk. Oj, jävlar. Jag fick precis en jädda. Riktigt kul. Jag körde in peton i vassen och bara veve. Jävligt, jag såg en comeback. Bara tog hela jävla peton. Spännande. Jag vet inte vad planen är nu. För att har fisket verkligen då inte gå för mig. Om jag är utfiskat här kan jag inte säga. Jag ska pröva på lite abborre. Sen ta med lite vätska. Så vet du tusen vad jag ska göra. Vi får se. Vätskepaus. Det är kallt faktiskt. Blåser här.
Kan inte vara mycket mer än 10-11 grader. Hej, vad om fan att här. Det var inte okej. Det var inte okej. Känner man sig besegrad eller vad? Så jag gör ju ingen film av det här, utan nu klipps det. Den här resan över nu var ju själv här. Tälta, har ätit fint och varit ute och bara mys på och gått mycket. Och nu klipps det till då vi är på ett annat ställe. Kanske jag inte är med lite oklart ännu, men jag är med kanske med vad det grejer på. Och ska försöka få lite här så. Helt plötsligt är vi bara 2 veckor fram. Plopp! Vi står i en stenkista, vad det byggs det på. Vi börjar här och sen ska vi gå. Hålla en ö, genom en ö runt på baksidan och fiska på. Så vi ska börja här, jag ska ta med några kast. Jag kör med ett flugkast nu, 3 flugor. Jag kan inte namnen på flugorna. Jag vet att en heter Black Sul, men de mer vet jag. Nu jäklar har jag harren slapp. Det är en stor harr här inne. Kolla. Vilken harr. Oh wow. Ordentligt fin. Ska bara trassla ut detta. Ja, jag står ju med den där jävla tjorven typ en timma. Nej! Satan! Åh, vad riktigt fin här det där. Oh my god, what the fuck? Oh my god, what? Tänk vad det är för jävla hugg! Herregud! Säg hej! Sinnes vilket hugg! Stark! Mycket stark! Tjorvar igen, du fucking skojar! Fin här på nära håll! Jävlar vilken harr! Till här nära. Oj så fin! Kolla vilken harr. Riktig skogsharr här. Vi var precis kommit hit. Vi kastade bara av det här, men det är inte det som är planen idag, utan vi ska fortsätta att vandra här nu. Trycka oss inom vattenstråken ut på andra sidan ön. Så, ni ska få hänga med, så kör vi. Ja, men som ni såg, jag vill ha dragit lite fisk där ute i stenkistan och det, men nu har vi gått vidare. Det var precis tryckt oss genom första fåran här. Tagit oss upp på en stenplätt. Nu ska vi över den här fåran och så runt. Runt åt det hållet. Ni som undrar vad jag kör med för fluga här, säg mig, vet inte nå, den här har jag levererat. Den här jävla blåa, han vet inte då fan, han hade inte fått nå på. Han ska man kunna byta ut. Och här, aj jävlar. Och så har jag Black Sul. Sen har jag tagit med gyrospinner, eye catcher. Så man kan pröva att komma lite djupare om vi hittar någon djup fåre. Men fluga främst idag, så vi får gå vidare. Ja men hallå igen, här står jag med en håv. Nej men seriöst, vi har precis gått runt, vi har kommit fram där vi ska vara och börjat blicka ut henne. Vi ska hålla den här kanten och så arbeta ut så här. Lite vatten i år. Vi har ju besökt det här stället flertalet gånger. Och det är ovanligtvis lite vatten. Om du kollar de här tuvorna som är här. De brukar man precis bara se gräset typ och sen man går. Nu sticker de upp hela. Piggarsla. Nej, så vi ska arbeta. Jag vet att det är djup, det här är det djupa. Och så är det ju stenar och bakvatten, så henne ska vi dra stor här. Men först ska jag tafsa på min sambo. Nej, men hon har vätska henne. Man far inte ställen utan vätska. Man far inte ställen. Oj, vad är det här då? Too latitude. Ska vi hejda dem på kylning ett tag? Mm. Vi gör det. Lägg dem där. Nu ligger...
Ja, de ligger still. Nu ligger de på kylning. Ska vi ut och dra oss en stor här. Ska jag få hänga med i först kastet. Ska ni få se hur jag gör. Nu är det förmodligen svårt att se på GoPro här. Men jag tänker jag börjar arbeta det djupa. Jag har en sten bit ut där. Försöka få den antingen bortanför eller precis innan. Och bara låta strömmen ta flugorna naturligt. Håller upp spöt så jag ser att första flugan ligger precis på ytan bara söjna. Och så bara vänta och se. Så vi går fram. Sikta in mig på den där stenen där. Jag ser mycket spakvatten där uppe. Jag var precis innan. Levar till dem. Håller upp flugorna. Kommer ut i strömmen där. Sen jag kommer ganska vågrätt med vart jag står. Då slutar jag veva och så håller jag bara upp spöt. Då brukar jag bara låta den föra med en liten bit. Så. Det är ingenting på första kastet. Det är bara att fortsätta nöta så får vi se. Syns vi nu vi får fisk. Bra Tillus! Nu har Tillus fisk där. Var fick du han? Ja, där uppe är det en rovfågel eller vad fan. Hökensla eller nå. No. Jag står och flaxar ovanför holmen. Är han fin? Vill du ha hjälp? Va? Den Tillus fick. Typ en 450 lång här. Inte så jättetjock. Tog långt ut säger de. Så vi releasar ner den bara sådär. Ännu längre än vad jag är. Oj, sådär långt bort. Jävlar. Bra jobbat. Bra jobbat kompis. Oj, jag hade upp en fin. Oh, nu är jag fin. Nej, inte Pakistan, inte Pakistan, inte Pakistan, inte Pakistanen. Han får Pakistan. Tillus har han här. Ja, han har. Nej, har du också? Ja. Bo på Bleksur du. Oj, vad de kämpar. Oj, vad de kämpar. Oh, snyggt. Snyggt där, snyggt där. Sen såg han ut. Typ en 300. Två på Bleksur du hinner i forsen. Bara rakt upp här. Riktigt kul. Nu, fisk. Precis i spaken bortanför forsen där. Kommer man bara upp. Jag tror det är på sulen igen. Ja. Försöker hålla sträckt så att de inte får tjorvse. Hålla ner dem så att de inte lossnar. Fin här. Inte jättestor, men ungefär som den förra. Han tog på blån. Han tog på blån. Ah, snyggt där. Här är den här. Lika stor ungefär. Riktigt fin. Tog på en blå fluga. Releasat dem fort. Bara ta upp och ta lös. Kolla lite och så releasa. Oh, nu är jag fin här. Inte faktiskt en. Usch. Sen ska det gå. Här är en liten. Liten en. Liten en. Liten en. Tog på blån här. No. Här ser ni en liten mindre här. Klä på blå flugan. Ja. Vad dricker du då? Månsken. Frost. Nu knäpper vi oss så ska vi skåla in det här i fisket. Knäpp. Knäpp. Uff. Skål. Skål vänner. Skål vänner. Sådär ja. Hörde du, vi har stått här och nött på lite grann. Nu arbetar vi oss uppåt sakta men säkert. Ska ta lite högre upp utav de här forsarna. Jag går som lite försiktigt här för jag står fullt med gädda. Och trycker i varenda vass. Jag tänkte att jag skulle gå och se om jag ser någon innan de far. Siffra på latituden fortfarande. Här inne bra. Bara harmoniskt och lugnt. Ingen stress. Ingen tid att passa. Ingenting. Precis äta innan man får ut. Man har med sig vätska. Man har med sig allt man behöver. Bara fiska lugnt. Där står en gäddslurk. Tog han väg. Han står ju där. Här kom en gädd mot ögen. Kom en gäddslurk ner igen. Oh, vilket hugg. Oh, vilket hugg. Ordentligt hugg här. Oh, fin jävla här. Oh, vilken här. Oh, vilken här. Oh, vilken här. Oh, vilken här. Snyggt, han tog också på blå. Kolla i solen, så fin här. 400 skulle jag uppskatta den här är. Tog en bit ut på en blå fluga. Peppar den ner.
pigg och alert när han far ut. Jag vet att det står en stor där bort. Måste ju. Där. Nej. Här då. Där var det en. Inte jättestor. De tar så mycket vatten de här. Oh, han kämpar. Uff. Inte så stor. Nej, nej. Sådär. Fin liten har. Släpper tillbaka. Bra! Till en sån fisk! Oh! Nej! Du skojar! Här kommer en stor bronkafors. Nu ska vi snöra ut till den där. Nej. Nej! Fisk! Fisch om, hena på grund. På den blå. Oh. Nej. Han får. Sista stället. Herregud, hena är ett forskningslapp. Och djupt det då. Han har upp en fin här där. Alltså, what? Hade upp. Tappen. Nu. Uff, ser ut som en fin här. Oh my god, han är riktigt stor. Åh, 700 gram prick här. Mitt i den här forsen. Helt sjukt. 700 gram. Oj, han vill tillbaka fort han. Oh my god! Uff. Oh, vilka monster det står här! Oh, 500-600 här. Oj. Så där ja. För ni har kommit till slutet av videon. Det blir väl lite hackigt. Ni har sett mig vara själv och fiska. Nu är jag och min sambo som är ute och här fiskar här med vad och grejer. Vi har kommit till våran slutdestination. Jag tackar för er som har kollat så här långt. Hoppas ni gillade det ni ser. Tycker ni om här fisket så visa det i kommentarsfältet. Gilla, prenumerera så hörs vi. Hej!